träffas, där står tiden still. Det finns inget som stör oss, som stör när vi vill. När du ringer och säger till mig att du längtat så, då tar jag ledigt från allt jag gör och sätter mig i min kör till ett hus på andra sidan viken, till ett rum som passar oss två. Oh, där ingen hör på när du säger kyss mig. I det rum där vi träffas kan låtsas att jag är din. Du kan låtsas att jag är din. Där är väggarna vita och nakna, din kropp lika så. När du rör dig i skenet som lyser in. I ett hus på andra sidan viken finns ett rum som passar oss två. De som har kört är Miriam, Silje, Robin, Emma, Isabelle, Elin, Lovisa, Sara. Och givetvis, vi hade aldrig kunnat göra det här. Okej, jag är ju fokus på min låt. Jag heter Nicklas och givetvis vår pianist Patrik. Inte att glömma Ulf längst bak som har skött ljudet. Tack så hemskt mycket för att komma in här.